Grattis! Tackar, tackar. Hur känns det att få det här priset? Det är jätteroligt att få pris. Då tror jag att folk tycker om vad jag gör. Och är det... Du har ju, nu ska vi se, du har gjort en lång intervju i Expressen för några dagar sedan. Där du pratar mycket om ditt skapande. Är det texten eller bilderna som kommer först när du gör dina böcker? Ja, det är faktiskt texten när jag gör Pettersson-böckerna och ja, de allra flesta böcker jag har gjort. För att jag måste ha någonting att illustrera i princip. Men egentligen är jag bildmänniska, så det är roligare att börja med bilderna. Eller det var roligare när jag gjorde Var är min syster, där jag bara gjorde bilderna till att börja med. Hur lång tid tog det att göra Var är min syster? Jag höll på under 1,5 år med den. Jag kommer inte ihåg ifall vad jag gjorde mer under den tiden, men det var framförallt den jag höll på med under hela tiden. Hur länge hade du idén till den boken? Ja, de första skisserna kom före de första Pettersson-böckerna för snart 30 år sedan. Men sen låg det nere, jag liksom glömde bort det. Men sen tog jag fatt i det igen och ville göra något ordentligt av det. Hur kom det sig att du la ner ett tag? Det var det att ja, jag kunde inte bestämma mig för om jag skulle ha någon text i den. Först hade jag inte tänkt att ha någon text alls. Men så tyckte förlaget att jag skulle ha det och så kunde jag inte hitta på något. Så då hittade jag på Pettersson istället. Och sen blev det så mycket med honom och andra böcker så jag glömde bort det där. Vilka andra tecknare har inspirerat dig? Ja, mest är det en engelsman som heter Ralph Steadman. Det talade jag om i den där artikeln också. Och så är det tecknarna i Mad. När jag var i tonåren så läste jag mycket Mad och tittade på de tecknarna där. Och du har planer på att skriva en bilderbok för vuxna. Kan du berätta mer om det projektet? Ja, alltså... Ja, jag har ju lite bilder i huvudet som jag vill göra någonting av. Och eftersom jag tycker det är roligast att hålla på med bilderna så... Ja, jag har skissat lite på dem, men tyvärr blir det inga glada, roliga bilder utan det blir ganska dystert för det mesta. Och av någon anledning så har jag dratt mig lite grann för det då. För jag vill att det ska vara i färg och även för barn. Men jag får se, det kanske blir en allvarlig bok istället. Men det är mest att jag vill hålla på med bilderna. Ja. Hur kommer det sig att det blir dystra bilder? Att vadå? Att bilderna blir dystra. Ja, det vet jag inte faktiskt. Jag kanske har blivit dyster med tiden eller också vill jag... Tänka andra tankar än jag har gjort nu i 30 år.